På den här läxan så ska ni hem och titta efter lite grejer hemma i, kanske i skafferiet eller kylskåpet eller så. Själva läxan är egentligen inte så svår, det är bara en förberedelse till lite saker vi ska jobba med på lektionen. Och meningen är att det är på lektionen som det svåra kommer att hända när vi ska börja räkna på det här. Jag har tagit fram lite olika förpackningar här. En sån här, 500 ml står det att den här innehåller, 500 ml. Den här, en liten olivolja. Där står det att den innehåller, ska se, 10 centiliter. Ett filpaket. Det är svårt att se i kameran här, men det är 100 centiliter står det att den innehåller. 100 centiliter fil. En matolja. På den står det 1 liter. Innehåller alltså 1 liter. Och så slutligen en sån här läskflaska som innehåller, ska vi se vad det står på den, 1,5 liter står det. 1,5 liter eller 1,5 liter. Er uppgift nu är att ni ska hitta tre olika saker hemma. Och det behöver vara vätskor, för vi ska ha måtten i centiliter, milliliter eller liter. Om ni hittar någonting som det står till exempel i kilo eller i gram eller så, då ska vi inte ha det just nu. Så att leta efter saker som är alltså vätskor, så då brukar det vara i centiliter, milliliter eller liter. Och så ska ni svara på frågorna här kring de sakerna ni hittat i filmkollen som är på länken här nedanför.